Just det här momentet med hudvård innan man börjar lägga sin makeup är så otroligt, otroligt viktig. Då kanske det är så att man skiljer dag- och kvälls- eller nattprodukter åt. Och har kanske lite rikare och mer aktiva preparat på natten och lite enklare på dagen. Nattkrämen är ju ofta lite fetare för då är huden i vila och man kan lägga på rejält. Liksom. Man vill inte ha för fet kräm på dagen för då flyter makeupen ut. Innan man smörjer in sitt ansikte med fuktighetskräm så tar man alltid ögonpartiet först. Och det handlar om att jag kommer använda en ganska så kraftig ansiktskräm, alltså en kräm som är ganska så fet. Och huden kring ögat, den har så väldigt små fina porer så den kan inte tillgodose sig av fett på samma sätt. Utan vad som händer då är att det lägger sig på ytan och täpper till de här små porerna och man blir helt enkelt bara svullen. Det som man ska tänka på är att allt det som man använder i ansiktet i hudvård det ska man även använda på dekoltaget. För den huden behöver lika mycket omvårdnad. Och en primer är alltså en produkt som man lägger på precis efter sin fuktighetskräm innan sin foundation. Det här är en fantastisk grej. Det här är som när man målar väggar så har man alltid en grundfärg. Och det är för att ta bort flammiga saker och så. Man är ju, fast man inte vill det så är man ju lite flammig i ansiktet. Och det trollar man bort med den här. Dels gör det att man jämnar till hudtonen. Men det jämnar också till hyn. Och primern som jag använder här det är Skin Serum från Makeup Store. Varför jag valde just den här som primer på Lena det är just för att jag vill ha en kräm som gör huden silkeslen och som verkligen, verkligen återfuktar.